här, du får, man får såna här lappar och så fanns det en lista för vad grejerna kostar. Men då måste man ju först se det innan man vet vilket nummer det är. De har inte räknat med att det ska vara så mycket. Det är helt enkelt det som är problemet.